Den här veckans blåljus utgår från Eskils minne i Helsingborg. Det var här en 86-årig kvinna blev utsatt för ett sällsynt hänsynslöst rån när hon blev bestulen på sitt livs besparingar. De har slagit här. Den här dörren har de slagit. Från andra sidan, det är karmen. De har huggit hela denna biten ut. Och då kunde de öppna på det viset, annars var det låst. Men vilket håll kom de in från början? Därifrån, från verandan. Från verandan, ja. Verandan var lätt att bryta sig in. Ja. Och sen har de huggit sönder detta här. Och när det blåste bodrade, då kunde de banka. Hon låser dörren om sig när hon ligger och sover. Ja. Och så kommer tjuvarna hit och bryter sig in här. Ja. Men det är i alla fall denna vägen här. De, ja, går de är det en eller två då? Va? Är det en eller två rånare? Det var två stycken. Två stycken. Och sen de, en kvinna och två män. Mm. Och då tvingar de alltså ner kvinnan det här hållet ner i källaren? Mm. Ja, kassaskåpet stod här. Han stod, aha. Och de ville ha nycklar till det. Men då drog de ner henne och de inte fick nycklar, hon sa ja, inga nycklar och sånt, då låste de henne här på den lilla toaletten. Inget vask och sånt, här var hon inlåst. Så där satt du alltså utan vatten, utan mat, utan i pyjamas utan vatten, ja. I ett och ett halvt dygn? I kallt rum, det var mycket kallt där nere. Hon satt inlåst här i två dygn i det här utrymmet? Ja, nästan. Ja. Det är det som är för jävligt. Det där för... Är någon belysning ens? Ja. Nej, om vi inte hade liksom ringt och vi brukar kolla henne då var hon där kanske lämnat att det är helt och hållet. Och jag fick höra att det kan vara bara timmarna från det att hon skulle kollapsa helt och hållet och sen. Timmar från döden menar du? Ja, kan man säga. Ja, det var i sista stund som man kunde. Och efter att ha låst in henne så försvinner alltså de här... Ja, de gick runt och letade efter det. Och sen tar de alltså med sig ett kassaskåp? Kassaskåp tog de med sig. Därför de hade inte fått nycklarna och sånt. Så. Vad innehöll det här kassaskåpet? Ja, det innehöll guld och pengar. Hon hade hela sitt förmögenhet där i det. Hela sin förmögenhet? Ja, som nu kan man säga. Som är borta nu. Det är över 1 miljon kronor? Ja, det kan det vara. Och det är borta? Ja, det är borta. Fick du några skador efter detta? Skador bara den handen. Den var, igår var det ännu, så det var alldeles svart härifrån. Det var det mycket mer svullen. Ja. Och idag ger detta ont, bara den här platsen. Mm. Den ger mycket ont. Skulle man uppmana folk att passa på att skaffa sig bankfack och lägga alla sådana grejer i bankfacket och pengarna på konto. Vi var också på väg till det men vi var inte riktigt klara med det och då är det. De hann innan fixa detta här. Det är alltid man planerar och sånt, men man skulle såna saker skulle man göra omgående. Och därför på natten kan det vara för sent.